till årets föreställning 2013 på Urkult av Satsangteatern Så talade Shiva av och med Loka Devadas. Först så kommer Devadas här att berätta om Shiva sutras. Sedan är vi välkomna att tillsammans prova på några av de 112 meditationstekniker som presenteras. Och sedan kommer det att bli tid till att ställa frågor och få svar. Så då kan vi börja. Tack. Bang, sa det. Ja. Det kanske var den första Big Bang. Men jag ska börja med att säga Namaste. Och det gör man i Indien. Då bugar man så här. Ni kan prova det, sätta ihop händerna. Så säger man Namaste. Och det betyder den inre ledaren i mig bugar sig för den inre ledaren i dig. Eller min guru i mig bugar sig för din inre guru, ditt ljus och mitt ljus. Vi bugar oss tillsammans mot det. Och så det här är satsangteater. Satsang betyder ju att det finns en guru inblandad någonstans. Men nu vill jag säga att det här är bara teater. Den rätta gurun, sanna gurun, som ni ska lyssna på, det är i ett eget hjärta. Det är det som Shiva kommer att visa vägen till. Så, nu börjar vi då. Akt 1. Tystnad, jag bjuder. Tingsfrid åt alla. Heimdals söner, höga som låga, ni vänner vill ju att väl jag täljer fornålderns sägner, det första jag minns. I äldsta urtid ser jag ett stort hav, jag ser ett stort ocean, jag ser regn och dimma. Och i den här dimman så ser jag plötsligt en stor vit val som simmar. Och den här valen, han har mellan tänderna ett långt rep. Och bakom sig så drar han en stor, vad är det för någonting? Det visar sig vara en stor landmassa. Han simmar och simmar och simmar. Och den här landmassan följer efter. Och plötsligt dyker en annan landmassa upp och de här landmassorna krockar och de brakar samman som en gigantisk jordbävning och uppreser sig berg och det åskar och stormar, men på det viset kom Indien på plats och stötte mot Asien, och då har vi Indien på plats. Den här valen var egentligen ingen vanlig val, utan det var en vis man från Himalaya som hette Manu och som hade gått i valhamn. Han var en vitval. Och så berättar sägnen att Indien kom lite nu här. Okej. Akt 2. I detta stora land som nu finns här, Indien, så lever folket väl, och där finns en kung som heter Bhagiratha. Bhagiratha han lever väl och hans folk likaså, men plötsligt så uppstår det allt större och större problem. Man har inget vatten. Så folket kommer till kung Bhagiratha och säger: vi har inget vatten. Ge oss möjlighet att odla. Och Bhagiratha, han vet inte vad han ska göra. Så han går och mediterar. Han sitter i en grotta och han mediterar och han uttalar det heliga ordet Aum. Och hans koncentration är så fullständig som när man häller olja från två kärl. Och det är som en tunn linje som välkommen. Tack, jag ska bara titta några minuter. Varsågod, kom in och sitta. Stå här, tack. Han mediterar i alla fall. Jag pratar om en kung i Indien som heter Bhagiratha. Han mediterar och då uppe i himlarna där finns världens skapare Brahma. Han ser ner, han tittar ner från himlarna och han finner medkänsla med Bhagiratha. Så han ropar: Bhagiratha, hur kan jag hjälpa dig? Och då säger han, Bhagiratha säger: ja, kan du hjälpa oss och ge oss din dotter, den himmelska strömmen, goddess Ganga. Kan du ge henne till jorden? Och hur ska det gå till? Ja, det kan bara Shiva hjälpa dig med. Så Bhagiratha, han får gå och meditera ytterligare ett år. Och nu kommer Shiva och börjar tala till Bhagiratha och säger: hur kan jag hjälpa dig? Ja, vi behöver vatten här i Indien. Så kan du förmå Brahma att skänka sin gudomliga dotter Ganges till jorden? Och Shiva, han vet ju inte hur han ska göra, men nu går han i alla fall ner till jorden. Han kliver ner från himlarna och sätter sin fot på det högsta berget i Himalaya, som är Kailash. Och så kliver han ner, berättar legenden, och sitter där och mediterar. Och så ropar han Ganga, och då kommer hon från himlarna, stormande ner och träffar Shiva i pannan. Och hans panna är väldigt stark, så den tar emot den här starka kraften. Annars skulle hela jorden ha försvunnit. Och Ganga kommer ner där och då ser de Shiva. Och Shiva, han har vid den här tiden sånt där förskräckligt tovigt hår. Sån här dreadlocks, ni vet. Så hon försöker reda ut hans toviga hår. Och börjar fräta och greja där i håret. Och då fastnar hon med fingrarna. Ganga fastnar med fingrarna i Shivas hår. Och på det viset så drar han himmelens dotter med moder Ganges ner till jorden. Och så kommer Ganges ner till jorden och börjar strömma ner. Och Bhagiratha, han går först. Och sen kommer folket och i floden hoppar delfiner och sköldpaddor, stora fiskar. Och floden rinner ner och när den kommer till Benares så gör floden en stor krök så här. Så att folket i den staden, Kashi, Varanasi, Benares, alltid ska se solen gå upp över vattnet. Och så fortsätter floden och ringlar sig ner mot Kalkutta och kommer så småningom till Kalkutta och ut i havet. Och den floden har välsignat hela Indien och gjort den högkultur möjlig som finns där. Nu sitter Shiva en morgon och mediterar. Och han har sin fru, Devi Parvati kallas hon också ibland, med sig. Och Shiva, han sitter liksom helt försjunket i sitt eget vara, i sin egen medvetenhet, i fullständig närvaro. Och han är salig. Hans leende på läpparna lyser och Devi undrar: åh Shiva, vad är din verklighet? Och nu vill jag att ni ska hjälpa mig. Om ni kunde stå upp. Så ni vaknar inte. Okej. Ni får stå upp så ska vi se. Vi måste smaka på den här första gudomliga vackra versen eller texten som Devi ger till Shiva. Om ni står på fötterna så och lutar er lite framåt först. Känn hur ni får tyngden över tårna. Och så lutar ner bakåt. Och så lutar ner lite framåt. Så kommer ni precis i mitten, lite framför mitten. Och känn hur den kraften så drar neråt gravitationen. är precis den kraft, motkraften till gravitationen, en vaken medvetenhet. Så känn hur ni sträcks upp. Vi tar det en gång till. Luta över tårna. Fram. Och ramlat över. Och så går bak. Och så stannar ni precis i mitten. Och så känner ni där motkraften till gravitationen är den vakna medvetenheten. Present awareness. Där. Så, där är vi. Så säg efter mig. Hon säger till Shiva. Åh Shiva. Åh Shiva. Vad är din verklighet? Vad är din verklighet? Vad är det här förundransvärda universum? Vad är det här förundransvärda universum? Vad utgör fröets väsen? Vad utgör fröets väsen? Vem centrerar universums ljud? Vem centrerar universums ljud? Vad är det här livet? Vad är det här livet? Som genomtränger former. Som genomtränger former. Och bortom alla former. Hur kan vi gå in i det? Fullt och helt. Fullt och helt. Bortom tid och rum. Bortom tid och rum. Namn och beskrivningar. Namn och beskrivningar. Snälla. Snälla. Klargör mina tvivel. Klargör mina tvivel. Ja, bra. Vi tar den på engelska också för den är så vacker. Oh Shiva. Oh Shiva. What is your reality? What is your reality? What is this wonder-filled universe? What is this wonder-filled universe? What constitutes seed? What constitutes seed? Who centers the universal wheel? Who centers the universal wheel? What is this life? What is this life? Beyond form. Beyond form. Pervading forms. Pervading forms. How may we enter it? How may we enter it? Fully. Above space and time. Above space and time. Names and descriptions. Names and descriptions. Please clarify my doubts. Please clarify my doubts. Tack ska ni ha. Det var jättebra. Det var så fint. Jättebra. Det här var... Nu är det ju så här att Devi, hon är ju redan upplyst. Och hur är hon upplyst? Jo... Genom sin kärlek till Shiva. Hon älskar ju Shiva mer än någonting annat. Och genom kärleken, att hon är totalt förankrad i sin kärlek, så är hon ju ett med allt och med Shiva. Så egentligen behöver hon inte ställa den här frågan, för hon är ju redan full av kärlek och liv. Men hon gör det för att vi 5 eller 15 000 år senare ska kunna få lyssna på Shivas förunderliga svar. För Shiva, han gör nämligen 112 korta sms, korta sutror, diktar han om detta som hon frågar om. Men han ger inget svar så tillvida hon frågar, oh Shiva, what is your reality? Vad är din verklighet? Han svarar inte vad hans verklighet är. Han ger 112 tekniker, små tricks för hur man kan gå ifrån detta moln av tänkande och synpunkter tillbaka till bara vara. Bara vara vaken och närvarande. Att gå från det yttre till det centrum av cyklonen där allting är stilla och vaket och bara tittar ut. Som det tittar ut genom era ögon. Ja. Och den första tekniken som Shiva ger. Han vänder sig till henne och så säger han. Ni kan säga efter mig. Oh radiant one. Oh radiant one. This experience. This experience. May dawn. May dawn. Between two breaths. Between two breaths. When breath goes out, and turns, and goes in, at the turning points, realize. Så nu, alltså när vi kan ta det på svenska. Oh, du strålande. Oh, du strålande. Fäst uppmärksamhet. Denna upplevelse kan du få. Genom att du fäster uppmärksamheten När andningen går ut och vänder och går in och vänder vid vändpunkterna. Realize, förstå, upptäck. Så vi kan prova den tekniken bara en kort stund. Vi ska ju göra lite tekniker också. Så vi kan ta den. Det är den första tekniken och, som Shiva ger. Och det finns 112 stycken och de får, kan öppna fönstret. Är inte det möjligt? Det vore väl bra, ja. Flyger dörren igen? Eller hur går det med den? Den går inte redan. Jaha, men kan ni inte ställa någonting där? En stol eller någonting emellan. Nu när vi ska jobba med en meditationsteknik som har med luft att göra så måste vi ha lite frisk luft. Jag ställer stolen emellan får vi se vad som händer. Strålande. Tack. Ja. Försöker sitta någorlunda rakt, ja, och så andas ni bara ut. Andas ut. Och andas in. Och känn hur luften passerar näsborrarna. Känn den där svala känslan när ni andas ut och när ni andas in. Så känner ni också hur luften passerar näsborrarna. Men vi går vidare och fäster uppmärksamheten, andas ut på vändpunkterna när luften vänder och går in och vänder och går ut. Vi provar det en minut. Prova i egen takt och låt andningen bli avslappnad, lugn och naturligt. Tankar kommer och går som moln som drar över himlen. Fäst ingen uppmärksamhet vid dem utan fäst uppmärksamheten på andningen och vändpunkterna. När andningen vänder och går in och vänder och går ut. Okej, det får räcka för idag. Det där kan man hålla på med i 10 dagar. Fästa uppmärksamheten på andningen. Vi passarna retreater. Många buddhistiska övningar och kurser vid passarna retreater bygger på Shivas sutror. Och det är nämligen så här att Shiva var Buddhas lärare. Om man går om man går till Indonesien, i Angkor Wat, och går in i de här grottorna som finns där, buddhistiska grottor, så finns både Shiva och Buddha i stenstatyer uthuggna i berg, sida vid sida. Och det är märkligt. Men det är också så här att i Indien, vi kunde ju undra om det här är hinduism. I Indien så eftersom buddhismen inte behöver någon lärare, några präster, utan buddhismen bygger på var ditt eget ljus. Det var Buddhas sista ord till sina lärjungar. De frågade hans älsklingslärjungar, och andra frågade: vem ska leda oss nu? När du dör, när du går bort, vem ska leda oss nu? Då sa han: Apodipo Bhav, var din egen lampa, eller var ditt eget ljus. Var ett ljus för dig själv. Det var Buddhas sista ord. Så buddhismen behövde inte alla de här templen som finns i Indien, utan buddhismen passade inte brahminerna och deras prästkult, så de fördrev dem ut ur Indien till Burma och Indonesien och Afghanistan. Men det var likadant med Shivas, de här sutrorna vi ska titta på idag. Det är de äldsta sångerna. Och jag har tänkt på det, många här på Urkult, de sysslar med att gå på visarkivet och tittar efter gamla sånger, medeltida ballader och så vidare. De äldsta sångerna överhuvudtaget i denna värld, det är Shiva sutror från Ganges, från Ganges urflöde, som han diktade 1000 år innan Buddha föddes. Man vet inte hur gamla de är. De har ju traderats muntligt. Några säger att de är 45 000 år, några säger 15 000 år. Men de är säkert 1000 år äldre än buddhismen i alla fall. Men det är i alla fall gamla sånger. Och de sjöngs, de här sutrorna sjöngs. Så man kan lära sig alla de här sutrorna. Det är inte mer än 4 A4 text. Så de traderades, och det märkliga är att de översattes inte förrän till engelska förrän på 60-talet. Vi kan... Jag ska hämta manualen. Så här mycket text är alltså Shiva sutras. Det är inte mer än så här, lite träffte så. Men jag ska gå vidare i kråksången. Nu var det så här att på den här tiden så spred sig med karavaner och så vidare den här kunskapen om Shiva och hans meditationer. Det spred sig till över Persien och till Egypten och till Grekland. Och en dag så fanns det i Grekland en man som hette Pythagoras. Pythagoras, som ni känner till, han var en känd matematiker. Men han fick reda på plötsligt att i Egypten så finns det en mysterieskola. Och i den här mysterieskolan så känner man till Shivas sutror, fast han kanske inte visste det, men han var nyfiken på vad för någonting de lärde ut i mysterieskolan i Egypten. Så det berättas att Pythagoras, han lever ju ungefär samtidigt som Buddha gjorde. Han reser, och då har alltså Shivas undervisning redan kommit till Egypten. Han reser över till Alexandria och rider med kamel och kommer så småningom till den här mysterieskolan i Egypten. Och det berättas att han kommer fram dit och så knackar han på dörren. Han bultar på porten. Och munken kommer där och tittar i en glugg i dörren. Och då berättar han: jag är Pythagoras, den kände matematikern från Grekland. Och jag har kommit för att ta del av er undervisning här. De slår igen dörren, han blir inte insläppt. Han blir inte insläppt i mysterieskolan. Och han som borde vara kvalificerad, han är ju den mest lärde i hela den kända världen. Pythagoras, den store matematikern. Nej, han Han blir helt bedrövad. Han irrar omkring. Och så småningom så kommer han till en... Ja, vad gör man när man är förvirrad? Man går till ett tehus och beställer en kopp te, va? Och funderar på vad man ska ta sig för. Ja, men ursäkta, jag måste få lite mer rekvisita här. Här har vi någonting. Oops. Ja. Han kommer till det här kaféet och då upptäcker han att längst bak i kaféet där sitter det en man som ser väldigt märklig ut. Han sitter nämligen insvept i en sån här, precis en sån här svart filt har han på sig. Han sitter där i ett hörn. Och Pythagoras, han börjar prata med honom. Och då säger han, men nu har du tur, säger den här mannen. För nu har du träffat, inte vem som helst, utan jag heter Mulla Nasruddin. Och jag kan berätta för dig en historia som ger dig nyckeln till mysterieskolan i Egypten. Och hur är det möjligt? Säger Pythagoras. Jo, lyssna nu noga. Och om ni lyssnar nu på den här historien, om ni glömmer bort allting som jag har sagt här idag, men bara kommer ihåg den här historien, så har den här dagen inte varit utan mening. Och inte min Satsangteatern heller. Så här går historien. Det var en gång en prinsessa och en kung. Och kungen hade, det var alltså dottern som var prinsessan, han hade låst in henne högt uppe i ett torn. Varför gjorde han det då? Jo, det var så många friare som kom. Hon var så otroligt vacker och begåvad. Och det kom friare från alla delar av den kända världen för att uppvakta henne. Och kungen var trött på det här, så han ville behålla henne. Så han låste in henne upp i tornet. Och en dag så kom det en prins ridande på en vit häst. Och nu har jag ytterligare rekvisit har vi hämtat här. Ska vi se om prinsen kan hitta hit. Här har vi någonting mer som ska till. Prinsen har nämligen med sig den här röda tyget. Vad kan det vara i det? Jo, han kommer fram där till det där tornet och där uppe sitter prinsessan. Och då tar han och vecklar ut det här. Och hittar en flöjt. Jo, då spelar han för henne där uppe i tornet. Så att hon ska höra att han är där. Det är någon som spelar där nere. Så de kikar ut genom fönstret. Och så ser de prinsen där nere. Och prinsen, han är listig. Han har nämligen med sig en liten ask. Och i den här asken så har han en liten skalbagge. Så han tar den här skalbaggen och så knyter han en silkestråd på ena bakbenet. Och så tar han lite nektar och sätter fast, lite parfym sätter han fast på de här hornen som skalbaggen har. Så sätter han fast den på muren. Och skalbaggen, den doftar ju nektarn. Den är liksom uppåt där någonstans. Så han börjar krypa liksom upp för muren. Och i benet hänger silkestråden. Och där uppe, högt där uppe, så sitter prinsessan och tittar ner. Och så ser hon skalbaggen komma krypande där på muren. Och så tar hon skalbaggen och knyter upp det där silkestråden försiktigt. Försiktigt. Och skalbaggen, ja, när den har kommit upp dit, då förstår den att den kan flyga, så den flyger iväg. För det kan de göra och sådana där. Och silkestråden tar dem och så hissar hon upp den. Och i silkestråden så är det bundet ett snöre. Så hon hissar upp snöret också. Och i snöret så är det bundet ett rep. Ett stadigt rep. Så hon hissar upp repet också. Och så binder hon fast det in i sitt rum. I ena sängbenet. Ordentligt stadig eksäng där. Och slänger och så kikar ner. Och där nere är prinsen. Och han är ju stark. Som de här ynglingarna på invigningen på Urkult här. Som kan jula och stå på händer. Va? Så han klättrar ju upp för repet. Som ett jehu. Och slänger prinsessan på axeln. Och så klättrar han ner igen. Och upp hoppar de på hästen. Och rider iväg. Just som solen håller på att gå upp. Och sen dess lever de lyckliga i alla sina dagar. Det var den historia som Mulla Nasruddin berättade för Pythagoras i tehuset. Men hur ska det här hjälpa mig att komma in i mysterieskolan? Jo, det här är inte vilken historia som helst. För silkestråden, den symboliserar andningen. När du får tag på andningen, och kan slappna av andningen, ja då, då får du tag på snöret och då kan du slappna av tänkandet. Och när du slappnar av tänkandet, andningen, tänkandet, då slappnar du av kroppen. Och när du slappnar av andningen, tänkandet och kroppen, då är du i ditt hjärtas centrum och är ren vaken medveten. Men vad är det efter tänkandet? Hä? När du slappnar av tänkandet? Ja, kroppen kommer precis där, ja. För du slappnar av kroppen via att du släpper tänkandet. Och då har du tagit repet och då kan du klättra ut ur det torn. Du sitter fast nämligen i alla synpunkterna som är i huvudet. Så på det viset så tänkte han så här Pythagoras. Hur ska jag öva det här? Jo, han gick ut i öknen. Berättat att han gick ut i 6 veckor i öknen och levde. Och så försökte han att bara uppleva andningen. Vi gjorde ju en glimt, vi fäste uppmärksamheten på när andningen vände. Men det finns en annan teknik också som Shiva ger. Som går så här. Ni kan säga efter mig. In daily activities. Keep attention on the beginning of breath, and so continuing. In a few days be born anew. Alltså, när du gör vanliga sysslor, vad som helst. Fäst uppmärksamheten på början på andningen. Och på så vis, på ett par dagar, blir på nytt för. Ja. Så han gick ut och så gjorde han det där. Han satt inte och mediterade en halvtimme då. Utan hela tiden försökte han fästa uppmärksamheten så ofta han kom på det. På början av andningen. Så han levde där i öknen på gräshoppor. Det är väldigt populärt. Och han levde på gräshoppor och annat han kunde komma över. Vatten hade han tydligen också. Men efter 6 veckor så upptäckte han plötsligt, jag är ju inte Pythagoras. Det är inte jag som är Pythagoras. Jag är mycket mer än bara den kunskap som jag har lärt mig. Och hans högmod över all hans visdom försvann. Och han förstod att han var öppen för att lära sig nya saker. Så han gick dit tillbaka till mysterieskolan. Och så knackade han på. Och då öppnar de igen. Och Pythagoras, han bara stod där. Och munken tittade ut och såg direkt bara på hur han stod där. Som ett frågetecken. Och ville få reda på vad de hade att lära ut. Och han blev insläppt. Och när han kom in där så fick han lära sig en teknik som, märkligt nog, jag fick lära mig när jag var första hos min yogalärare, Premvarni. Där sitter han, i Rishikesh. Jag bodde hos honom 1969 och 70 och 71. 3 vintrar bodde jag hos honom. Och en eftermiddag så sa jag att can please teach me meditation, sa jag till Premvarni. Och you come 4 o'clock tomorrow morning, sa han. I will show. Och jag satte väckarklockan på ringning och det var kallt, det var december i Rishikesh. Om ni har varit i norra Indien så vet ni att det är fryst, det är kallt och det stormar där från bergen i Himalaya. Men jag var uppe klockan 4 på morgonen, i becksvart där. Man fick tända en sån här fotogenlampa, för de hade inte el på den tiden i Rishikesh. Och kom fram där till hans tempel, och där satt han redan med en sån här koleld, en beroshi hade han inne i rummet, och la på tulsilöv och rökelse. Och då lärde han ut den här tekniken som Pythagoras fick lära i mysterieskolan. Och det fick inte jag. Det gick inte upp för mig för 30 år senare, det var samma som Pythagoras fick lära sig. Och den tekniken går så här. Då kan ni prova på den också då. Den går så här. Om ni sitter upp igen, ja. Och den är lite mer komplicerad, men inte så märkvärdig. Rent textmässigt, men den är underbar att prova på. Säg efter mig. Vi tar den på engelska först. Attention between the eyebrows. Attention between the eyebrows. Put mind before thought. Put mind before thought. Let essence of breath. Let essence of breath. Fill form. Fill form. Till top of the head. Till top of the head. And there shower us light. And there shower us light. Ja. Fäst uppmärksamheten mellan ögonbrynen. Fäst uppmärksamheten mellan ögonbrynen. Iakttag tänkandet. Iakttag tänkandet. Låt essensen i andningen. Låt essensen i andningen. Pranan i andningen. Pranan i andningen. Fylla din kroppsform. Fylla din kroppsform. Från nerifrån och upp. Nerifrån och upp. Till gässans topp. Till gässans topp. Och där duscha som ljus. Och där duscha som ljus. Ja, ungefär så. Vi kan prova den där en gång. Får vi se. Men det roliga med den, att fästa uppmärksamheten mellan ögonbrynen, är att det går väldigt lätt. För på något sätt så dras alla tankarna dit av sig själv. Av sin egen natur. Vi kan prova det här nu då. Fästa uppmärksamheten på, mellan ögonbrynen. Put mind before... put attention between the eyebrows. Or put mind before thoughts. Var medveten. Var i medvetenheten om tankarna. Och låt energin i luften fylla din kropp nerifrån och upp till gässans topp, och där stråla som ljus. Ja, vi bara provar på en glimt liksom. Det här måste man så att säga roa sig med i månader då och då, när man inte har något bättre för sig, man sitter någonstans så tonar man in i någon sån här övning på ett lekfullt sätt och se vad som händer, och så småningom så kan livet lära en meditation. Först förstår man den intellektuellt hur den fungerar, men sen betyder inte det någonting förrän den händer så att säga av sig själv. Nu ska vi ta en mycket praktisk meditation. Vi ska ta bananmeditation. Så, kunde du dela ut bananerna? Ja. Vad fint. Ni ska alla få en halv banan. Och ni ska inte äta på dem än riktigt. Utan bara, ni kan dofta på den så länge. Ska vi se om den räcker. Annars får du skära några till. Kanske räcker en... Ja, men vi har fler. Det finns oändliga resurser där. Det är tre kvar. Tre kvar. En till Björn. Och en till dig och en till mig. Blir det exakt? Wow! Okej. Okay. Nu ska vi göra när det kommer en till där, ja. Du får ta fram en banan till du. Ta fram en till och dela med dem. Ska jag ta fram en till? Ja, gör det. Ska inte snåla på bananerna här. Gärna en hel. Det som... Ni kanske undrar vad är, alltså den här texten som kommer från Shiva kallas ju Vighyan Bhairava Tantra. Vighyan är bortom, tantra är teknik med, och Bhairava är medveten. Tekniken för att gå bortom medvetandet. Tantra betyder bara teknik. Tantra betyder inte något märkvärdigare än teknik. Och det är tekniker för hur man förbinder sig via sinnena. Yoga är mycket så här att man ska i yogatraditionen, vilket också är en väg att närma sig samma mål. Men det är mycket mer att man går in i en grotta, man skärmar av sig, man drar in sina sinnen som en sköldpadda drar in sina armar under skalet, va? Och går in i sin Advaita-grotta. Och på det viset blir ett med allt. Men tantra är tvärtom. Man använder sinnena och blir ett med allt. Så ni kan börja med att använda doften. Lukta på bananen. Och känn hur den förmodligen kommer från en blomma någonstans ifrån. Och så via sinnena så blir man ett med allt. Nu ska vi äta den här. Shiva säger så här. When eating and drinking. Vi kan säga det. When eating and drinking, put attention on the attention. Become one with the taste. Become one with the taste. And be filled. And be filled. Ja, bli ett med smaken. Alltså bli ett med smaken. Det är uppgiften. Så nu ska vi ta fram den vidare. Ta fram bananen här nu då. Man kan bli ett med doften också. Och det blir att man blir helt närvarande i det man har för händer. Så via smaken blir ni helt närvarande i det som händer när ni äter. Du gillar inte bananer? Jag minns hur de smakar. Ja! Du kan få ett fikon istället för det här, eller? Ja, det... Minnet är som fotoalbum, vet du. Jag menar, ett fotoalbum av Greta Garbo, entre Greta Garbo, så minnet har ingen verkligt smak. Ja, det finns så många tekniker här. Ni kan få njuta av den här först nu då. Bli ett med smaken. Det finns tre tekniker som har att göra med musik. Och det har ni väl säkert märkt det på Urkult, att man kan gå upp i musiken, men också meditation. Han säger så här när det gäller stränginstrument, Shiva. When listening to stringed instruments, put attention on the central core, thus omnipresence. Det är så oerhört vackert. På så vis allestädes närvarande. Alltså om ni kan så. När du lyssnar på stränginstrument, säg. Fäst uppmärksamheten på det centrala ljudet. Horisonten i ljudet. På så vis blir allestädes närvarande. Ja, blir ett med allt. Och man märker ju det med musiker också när de spelar. Plötsligt ett tag så spelar de sina låtar och sen så plötsligt så släpper de liksom även det, va? Och går in i nästa våning av musicerande liksom. Där musiken så att säga, de verkligen lyssnar på varandra. Och så blir det liksom en dimension till musiken. Va? Och det händer ju också med den som lyssnar. Man kan bli ett med musiken, intressant. Va? Man kan ligga och lyssna och bli ett med musiken. Och det är att gå från där och då till här och nu. Och det händer ju väldigt lätt när man dansar också. Man kan inte dansa särskilt bra om man tänker för mycket. Utan när man dansar så måste man vara ett både med musiken och sina fötter. Och när det går som en dans, då är det meditation. Det är ett uttryck för att det går som en dans. Nu ska vi prova en övning då. Vi kan stå upp här igen. Det är inte somna för mycket här. En kort grej innan vi går på frågor och svar. Men ni gör en cirkel. Kan ni komma här? Ja. Och var det bra? Vi skulle kanske samla ihop bananskålen. Det går bra. Så ni inte trampar i dem, menar jag. Vem gör det? Du gör det. Oj, vad bra. Det vore ju förödande om någon. Där, jag samlar in dem i den där. Vad bra. Okej, ni kan börja med att stå så här på fötterna igen. Det är väldigt bra. Och sen luta lite framåt. Och lite bakåt. Alltså i mitten. Nu tar vi vänder åt det där hållet så kan vi gå liksom långsamt. Börja med, vi kan få medveten promenad. Alltså man kan meditera gående och stående. Och då brukar man börja med det här. Man lyfter vänster fot. Bär. Och sätter ner. Lyft. Och så tar nästa fot. Lyft. Bär. Sten. Och så var helt medveten om hur foten rör sig. Bär. Och går ner. Lyft. Bär. Sten. Ja. Kan stanna där. Vi vänder oss inåt igen. Nu ska vi göra en övning som ni kan säga några ord. Namaste. Namaste. Yes. Yes. No. No. Yes, please. Yes, please. Goodbye. Goodbye. Okej, nu ska vi göra en övning som är väldigt gullig från Shiva. Han säger så här, krammeditation heter den. Han säger så här, han säger till henne, oh sweet princess. Oh sweet princess. When being caressed. Enter the caressing. As everlasting life. Alltså när du får en kram, gå in i kramen som evigt liv. Ja. Så tanken är att man ska inte tänka på man ska kramas, och när man får en kram så går man in i kramen som evigt liv. Det är tanken med meditationen. Men när vi ska göra det här så finns det alltså 4 kommandon. Ni går så här och säger namaste en gång till. Namaste. Och om ni möter någon då så kan ni säga yes. Namaste säger ni, då säger ni namaste. Så säger ni yes. Då säger den andra yes. Då får ni kramas, okej? Okay? Och säger någon yes please, då får ni krama ännu mer. Och sen så säger ni goodbye. Och sen går ni vidare till nästa så att säga, va? Men om man går fram till någon som säger du frågar yes, no säger han, då får du gå vidare till nästa så att säga, va? Så att ni har möjlighet att välja här, okej? Så om alla bara rör sig inåt, och så om ni träffar på någon så säger ni namaste, får vi se om det fungerar. Är ni med? Då. Alltså ska jag filma? Nej, det är bra. Namaste. Yes. Namaste. Namaste. Yes. Yes. Goodbye. Goodbye. Namaste. Yes. Namaste. Namaste. Goodbye. Yes. Okay, what you will sit here, I think vi skulle titta på. Det kan man hålla på med länge som ni förstår. Och, men just att gå in i kraven som evigt liv ger en annan dimension till kravande. Du kanske kan dela ut den. Vi ska få titta på den här texten. Och så tänker jag att vi ska titta på den tillsammans kanske lite först. Det här är alltså de äldsta sångerna som någonsin har sjungits på Urkult. Hahaha! 5000 år gamla, va? Om ni går till sidan 3 här så hittar ni de här vi började med det här, va? Oh Shiva, what is your reality, va? Inledningsversen som ger Shiva möjlighet att svara på det här sättet som man gör, va? Och sen kommer de här svaren på olika sätt. Och jag har gjort ringar kring någon som jag så att säga har tagit till mig och arbetat med. Och vi kan hoppa fram här till 27 till exempel. Det var den där som Pythagoras gjorde i öknen. When in worldly activities, keep attentive between two breaths. And so practicing in a few days before the new day. Det var alltså så här att det var den här författaren, Paul Reps heter han. Han var en väldigt tidig sökare som vandrade omkring i Indien. Och i Kashmir hittade han Lakshmanju, en traditionsbärare av de här, så att säga, lite undanskuffade Shiva sutras. För de, så att säga, var hemliga. Det var hemliga sällskap som traderade det här. Och de hade så att säga inte blivit utslängda ur Indien. Men de hade fått retirera till Kashmir i bergen. Och det är sadhus som kunde det här. Och andra lärda där. Så det finns en liten, väldigt få, några hundra kanske bara, som känner till de äldsta sångerna från Kina. Och den här Paul Reps översatte det här. 2017 är ju också där, den där om hur man lyssnar på Det finns fler om musik här. Och 41 är den där krammeditationen som vi gjorde. Enter the caressing is everlasting life. Det finns, vi kan hoppa till 48, tycker jag är en. Den var den text som jag först översatte till svenska. Det var nämligen så här. Att när jag reste runt Indien, så jag reste 3 år i Indien och gurushoppade och träffade alla då kända gurus. Och när jag träffade Osho, den här mannen i mitten där, så var han han höll föreläsningar, så han höll 80 föreläsningar om det här materialet som ni har i handen här. Och det kallades för The Book of Secrets, som ser ut så här. Så här stor tung är den. Men den kan ni ladda hem gratis från Fria Akademins hemsida. Den finns som ett Word-dokument där. Du bara klicka på den så har ni den på er dator. Så kan ni lägga svenska eller engelska? På engelska. Men inte översatt till svenska. Jag har lagt in den på hemsidan. Finns det vissa bitar översatt till svenska. Och vissa har vi läst in också som ljud. Jag gjorde kassettband här sålde på Urkult för 15-20 år sedan. 15 år sedan. Halva ena sidan var svenska och andra halvan var på engelska. De är svåra att få tag på nu. Jag hittar dem på Loppis som nu. Nåja, han höll alltså 80 föreläsningar om det här materialet och förklarade det. Och jag råkade sitta där då. 72-73 så satt jag på golvet i hans bibliotek som var så ungefär så här stort. Och vi var ungefär 10 hippies då, runt honom där. Och så lyssnade jag och köpte med mig alla rullband var det på den tiden. Som man fick kopior på föreläsningarna. Och så när jag har lyssnat på dem där i 25 år i bilen framför och gjorde kassetter på dem. Och så att säga pröva. Jag jobbade som lärare i 30 år. Och det finns en här som är väldigt bra när man är lärare, hur man mediterar på ilska. In moods of extreme anger. Ska vi se vad vi hittar den. In moods... är det det? Ja, men det är ungefär... in moods of extreme desire, men det kan också vara anger, va? In moods of extreme desire, be undisturbed. Den är jätterolig. För att om man övar med den, när man blir alltså urilsk liksom. Och det var en sån här situation. Jag skulle spela. Jag hade ju översatt den här texten. Jag hade läst in den. Jag hade gjort ett dubbelkassettband för den här och jobba med den. Men så var det en sån här situation i skolan. Vi skulle spela brännboll. Och så var det en pojke då, som inte ville vara med. Och det är liksom på något sätt förstör hela leken. En blir tjurig och sur och vill sitta och titta på. Så jag tänkte, nu vrider jag nacken av honom, tänkte jag. Och så tittar jag på honom. Och sen, in moods of extreme desire eller anger, be undisturbed. Jag satt och tittade. Och då kikar vi på varandra. Och så gjorde jag det som beskrivs att man ska göra i den texten, i den förklaringen. Man gör ett lappkast, ni vet. Samerna, de åker skidor så här. Och så gör de ett lappkast. Man vänder om så här så att man åker tillbaka precis i samma spår, va? Så istället för att liksom gå ut med ilskan så gjorde jag ett lappkast och gick tillbaka in till mitten på cyklonen, så att säga. Där ilskan, så att säga... Mitt väsens centrum, så att säga. Och där var det alldeles lugnt. Jag kände bara, vi tittade på varandra och det var ju som kärlek. Det var ju liksom som en ocean av kärlek liksom mellan oss. Och jag bara kände, det var ingen skillnad mellan han och mig. Och liksom, vi var ett på något sätt. Och jag tittade på honom bara. Och sen gjorde jag ingenting mer. Gjorde ingenting annat än satte igång de andra eleverna. Och vi startade den här leken. Och han smet iväg utan att jag märkte bakom ryggen på mig. Och när jag stod och skulle skriva upp poäng, då plötsligt kom en boll så här. Whoop, Och då stod han ju där ute på fältet och tog en lyra, va? Dessutom, 3 poäng, Johannes liksom. Och då upptäckte jag, aha, det är så tekniken fungerar. Man vänder på energierna och jag gav honom frihet, han gav mig frihet och plötsligt så hände någonting helt annat än det som man kände för att man skulle göra, så att säga. Och det är på så vis med de här teknikerna att man måste, så att säga, man måste förbinda sig med dem, leka med dem, och så plötsligt är det någonting i livet som lär en meditationsteknik. Det är en situation i själva vardagen som öppnar ögonen på. Ja. Vi ska ta någon annan. Här är en annan som jag tycker är bra, 80. Om man tycker liksom att de och jag, objects and desires exists in me as in others, so accepting, let them be transformed. Alltså, objects and desires. Hur ska vi översätta det? Ge mig ett bra förslag. Saker och önskningar. Ja. Ja, och hang-ups, synpunkter, va? Finns i mig så precis som i alla andra. Och när man upptäcker det, va, att andra har stolliga idéer, precis som jag, då accepterar man det, va, så kan man förvandla dem. Va? Det gör att man ja, den ger lite mer acceptans liksom, att andra är som de är, va? Man upptäcker liksom, om man tycker att någon har någon underlig sida, då märker man att precis det där samma har ju jag också. Vi är mycket mer lika än olika. Den 91 var den speciella teknik som jag faktiskt har en skiva på där nere sen, som ni kan få köpa, som jag har gjort en mix med musik till. Den går så här: Wherever your mind is wandering, ni kan säga för mig. Wherever your mind is wandering, internally or externally, internally or externally, at this very place, at this very place, this. Och alltså det här, själva det här sinnet, hallå. Själva det här sinnet, alltså vart helst tankarna vandrar, inom dig och utom dig. Precis vid denna punkt, det här. Vi letar alltså inte efter någonting annat när vi jobbar med tantra, utan vi letar efter det här. Ni är redan framme. Det här är det som ni letar efter. Det som letas efter är... Ni har redan kommit fram, liksom. Sluta leta. Ja. Är det någon som har någon fråga? Nu har vi kommit fram till punkten frågor och svar här. Så nu ska vi se om det är någon som har kommit fram med någon fråga här. Jag såg inte riktigt den där 76. Ja, vi ska ta en lugn och här. Vi ska ta det. Du får komma fram när du sitter här. Kan vi få sådana också? Ja. Även om vi är sena. Böcker, ja. Ja. Hur många? 3. Kan jag också ha till oss 4? Ja, nu ska vi se då. Du vill inte ställa en fråga, börja ta den. Vänta lite, berätta först vad du heter. Björnen, okej. Nu hör vi på en fråga här, får vi höra om vi kan... Ja, jag tror inte den där... Emotions are extreme desire beyond the curve. Och det blir den här pojken. Ja. Men beyond the curve. Ja, vad fullständigt... Ja, det vänder liksom. Ja, ja, just det. Först så liksom, man kan, det finns 2 val här, man har alltid ett val. Det finns nämligen fri vilja, kan jag upplysa er om. Om jag undrar över det. Man har ett val. Man kan nämligen välja att gå ut. Liksom i den här situationen kan du välja att gå ut med ilskan, vila nacken, eller slå någon på näsan. Eller du kan gå in, vända 180 grader inåt. Så går du in till bara vara. Och därifrån så kan du agera istället för reagera. Och där har du den fria viljan. Du kan agera istället för att reagera. Va? Jag kunde ju reagera på hans provokation. Så att säga, va? Men istället för det så agerade mest genom att inte göra någonting. Vi tittade bara på varandra. Med totalt förstående. Liksom. Eller jag accepterade att han inte ville, så att säga. Va? Men det här ordet undisturbed. Undisturbed. Disturbed är ju störd. Ostörd. Vi remain undisturbed. Var oberörd. Oberörd. Alltså oberörd. Men då, alltså när man är i design där man är redan berörd. Ja, just det. Men du kan gå ur det lika lätt. Ja, men jag förstår inte riktigt hur det hänger ihop just i den situationen. Okej. Du måste pröva det. Men är det inte just det då? Du måste öva det. Va? Man vänder på det. Ja. Men är det att vara ostörd? Jag förstår inte riktigt sammanhanget. Istället för att agera så kan du... då du för att reagera kan man agera. Ja, just det. Därför att du har alla möjligheter. Du bara är. För ett ögonblick. För en hundrade sekund så bara är du och vilar i det. Och där har du tillgång till all kreativitet, all kärlek, all påhittighet. Alla ord som du inte ens visste att du kunde. Men är det just att jag har tillgång till just för att jag inte, att jag liksom har skärmat av distraktionen? Eller? Jag har gått ur den snarare, skärmat av den. För du är fullständigt medveten om situationen hela tiden. Du har inte skärmat av den, du är verkligen alert på situationen. Mm. Men du har tillgång till en annan handlingsfrihet än du har när du bara är i reagerande sinnet, så att säga. Okej, då får jag fråga om man är ett med allting liksom egentligen. Ja. Bara att man inte riktigt förstår att en del av en tänker att man inte är. Mm. Vad är det då som blir disturbed? Alltså vad är det då som... Det måste ju finnas två olika... Det måste finnas... Ett subjekt som blir stört, eller inte, liksom, känns det som ordet antyder. Ja, okej. Okay. Vad är liksom? Om det finns, om allting är, hänger ihop, det förstår jag. Men ändå liksom, vad är subjekt, vad är de olika delarna liksom? Vad är jag? Du är ju ett med allt där. Och ett med grabben också. Och då känner du så liksom, vad är det bästa att göra, det bästa av situationen på något sätt, va? Vad är det bästa för honom och för mig och för alla andra? Plötsligt har du liksom en sån perspektiv på situationen. Du har liksom en överblick. Det är som att komma upp på ett berg och så har du en utsikt. Och då plötsligt så ser du en annan väg än du kunde föreställa dig när du stod nere på botten av dalgången. Det tror jag förstår också. Jag förstår inte riktigt vad ordet kommer in. Handelsdörd, ja. Okej, men kom igen nästa år så ska vi se. Kan man inte tänka på vittnesjaget? Ja. Den här som dissocierar. Jo, det kan man kalla det också. Ja. En slags iakttagare till allt som du kan kontakta. Ja, det är den som ska liksom inte distraheras. Eller... Nej, men det är den som ser allt. Den blir... Helt lugnt. Och sen är det egot som sprattlar runt. Tänker jag. På något sätt. Nej. Den högsta, alltså din sanna väsen, liksom ditt hjärtas djupaste källa, så att säga, va? Blir aldrig stört. Så att säga. Det ligger i dess natur att det är bortanför förändring, namn och form. Mm. Men kan man se som att man går till den ostörda delen i en? Ja, det skulle man kunna säga. Ja. Och vila där ett ögonblick bara. Och där hämtar man inspirationen igen. Som att man såg från ett högt berg. Ja. Okej. Är det någon mer teknik som ni vill fråga någonting om? Passa på nu. Ta det en gång till eftersom vi kom sent. Kan du börja från början? Vi har det snart på YouTube här. Ni får vara tåla emot. Ni som har varit med i alla fall kanske hittar på någon fråga. På det som vi har pratat om eller som jag har pratat om. Nu 71 här då, det handlar också om designer. 71, okej. Någonting annat om designer. Ja, den är rolig. Det är bra när man går och shoppar. Here is the master of shopping. Ja, men vill du komma fram och ställa frågan? Nej. Det går bra. Ja. When some desire comes, consider it. Then suddenly quit it. Alltså, betänk. När det kommer ett begär, betänk. Och sen släpp det. Man måste stanna upp en stund. Ja. Och det är consider it. Det är det som jag kanske inte behöver det här. Nej, precis. Och så det är någonting man kan öva på. Det är ju liksom. Han är ju rolig, Shiva. Han ger små hits här. För man provar på och ser man får prova på om man har någon nytta av dem. Om det så att säga. Det kanske kan ge dig en nytt perspektiv på någonting, va? Och då kan du säga, ja, den här tekniken hade jag nytta av, va? 48 är ju den som jag tycker är mest nyttig för mig i alla fall. Och du lotusögda, vän vid beröring, när du sjunger, ser, smakar eller går, står, dansar, var medveten om att du är och upptäck den evigt levande. Alltså var medveten om att du är, att det här jag är. Och sen så småningom så blir det liksom man släpper det där jag är och så blir det bara är. När man gör någonting och så han säger så till henne, och tog du lotusögda. Han ser på det. När du sjunger, ser, smakar, luktar, går, står, man kan köra skoter, cyklar. Var medveten om att du är. Och upptäck den evigt levande. Eller det evigt levande. Den är bra också på ur den synpunkten att man behöver inte säga så här, jag har inte tid att meditera. För du kan meditera så att säga precis när du mellan två steg kan du meditera. När du står i kö kan du meditera. När du diskar kan du meditera. Du kan meditera i alla livets aktiviteter så att säga. Du kommer ihåg jag är i det du gör så att säga. Och närvaron där ger en annan smak på, liksom, på det som händer. Va? Och en annan närvaro. Det är det som närvaroplikter som eftersträvas här, va? Och det är någonting som man naturligtvis inte någonsin blir fullärd i, va? Det är därför jag spelar teater, alltså. Om jag var fullärd i det här skulle jag vara guru, va? Jag har bara spelat teater, va? Det är svårt när allting bara snurrar snabbare och snabbare. Ja. Men sådana här tekniker är ännu mer nödvändiga. Och det är därför som vi just nu här på Urkult kan ta till oss de här teknikerna, va? Eller i vår tid snarare. De har alltså översatts nu. Den heter ju Book of Secrets, den här, va? Därför att den är ju så att säga hemlig. Och varför är den hemlig då? Jo, bland annat, det finns 3 tekniker här som handlar om hur man gör sex till meditation. Och de flesta religioner går ju runt som katten runt het gröt kring med sex. Det ska man ju helst, alla munkar ska ju helst leva i celibat och så vidare. Man vill helst inte röra den heta potatisen så att säga. Och den här boken har så att säga varit omoralisk. Och i Indien försökte man till och med, har funnits opinion. Gandhi till exempel ville riva Khajuraho-templen för att han ansåg dem vara omoraliska. Och Khajuraho-templen har ju byggts av Shiva-anhängare, alltså för långt 1000 år före Buddha. Och det är de som hade den här kulten som vi håller i händerna här. Book of Secrets då, var kommer den? Det är alltså Oshos kommentarer. Det är Oshos kommentarer till urtexten, till sångerna så att säga. Sångerna är sutror, sutrorna är korta texter som man måste lära sig. Man måste öva, prova och se om man får ut några grejer ut ur dem. Jag tänkte på en sak. Kom fram. Ja. Speciella meditationsformer för västervärlden, just för att vi har svårt att bara komma in i det spacet, alltså det är så mycket motstånd, och då kan man kanske gå in andra vägar. Dynamic meditation. Ja, du menar som Osho, du känner till det? Det är alltså inte på dynamic meditation. Okay. Du menar när man står och hoppar och säger go. Har du gjort? Ja. Alltså det var ju så roligt. Det kan jag berätta som en parentes, dynamic meditation. Det var så, jag var i Goa, måste det ha varit 72 då. Så 6 på morgonen så var det ett gäng där nere som stod på stranden, alltså 20 stycken. Och hoppade varje morgon så här. Ho, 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 ho. Och då, bland annat, det är fyra olika faser i den där meditationen. Men det är en sån här, det kallas det för ho-meditation, kallar vi det då, istället för dynamic. För att de hoade så väldigt bra. Man hörde det där när man låg och sov. Nu är de igång och hoar igen. Och liksom till slut blev man ju liksom galen. Vad håller ni på med? Vi mediterar. Va? Ja, vadå? Vill man hitta på det där? Ja, det är en guru. Han är tvärt emot alltid, alla andra. Va? Tvärt emot? Då blir man ju lite nyfiken. Ja, han hittar på sådana här meditationer bland annat. Ja, då bestämde jag mig att jag skulle åka och hälsa på honom. På stående fot. Så det var så jag blev intresserad genom dynamic meditation. Jo, för jag tänkte att också jag har haft lärare som pratat om att jobba med motstånd. Men jag vet inte, man måste inte bara jobba med motstånd, man kan väl hitta vägar in på andra sätt. Ja, jag vet inte vad du menar med jobba med motstånd. Jag tycker att det är väldigt svårt det här med att komma till meditation, liksom. Sluta tänka. Då blir det ju som att det får mig att tänka ännu mer. Ja. Men sluta tänka kan du inte göra. Det är en omöjlig uppgift. Så det ska du inte ge dig på. Det kunde inte ens Buddha. Nej. Så det är inte meningen att vi ska sluta tänka. Men vi kan så att säga... Vi kan gå på bio, eller på så här, va? Vi behöver inte gå in i tänkandet. Det finns 4 olika sätt att förhålla sig till tänkande. Jag drar dem. Ja. Ja, det första sättet när man får upp en tanke, det är att man går in i den och spinner vidare på den. Och så att säga gör en massa associationer kring det. Och man kan skriva en hel bok om en idé man får. Eller bygga ett hus om idén man fick. Man kan så att säga göra någonting av det. Man kan också, andra vägen är att man så att säga förtränger den. Försöker liksom sopa den under mattan. Väldig ansträngning. För det brukar bubbla upp hela tiden när man snubblar på den där mattan. Tredje möjligheten då, är att man byter ut den mot någonting annat. Man går och sätter på tvn eller man gör någonting. Man viftar med en skallra. Sluta börja som skrika liksom. Då tänker han på något annat. Va? Men den fjärde vägen då, vad skulle den kunna vara? Den första är att man går in i det. Man går in i tänkandet. Så säger vi att du fasen att jag tappade den där mjölkflaskan. Jag var gråta över spilld mjölk. Man kan liksom älta någonting som har hänt. Eller oroa sig för någonting som kommer att hända och så vidare. Och då kan man liksom, ja, man kan gå in i det. Man kan sopa under mattan, man kan byta ut mot något annat. Och den fjärde grejen skulle då vara att man gör ingenting. Man gör absolut ingenting. Man bara är. Och då händer ett nytt fenomen, nämligen att tankar kommer och går. Om det är en tanke som kommer så försvinner den ganska av sig själv så att säga. Om man inte så att säga tillför den massa energi så försvinner, snart är det någonting annat på tapeten. Plötsligt så är det andra moln eller som händer eller ja. Livet förändras ju hela tiden. Du minns inte vad din första tanke var i morse. Nej. Så allting är och saken är då att när man bara vilar och låter saker och ting ha sin gång så att säga, så blir det enklare att bara vara. Det är i alla fall de fyra möjligheterna man har att förhålla sig till tänkandet. Var det svar på din fråga? Vad var din fråga? Vad var din fråga? Det kom mycket bra utav den. Det kom mycket bra utav frågan. Vad den var. Ja, ja. Om det fanns någon väg runt att släppa på ställen eller ja, att liksom slappna av. Prata om motstånd. Ja. Släppa motstånd. Motstånd och jo men att om det är som svårast att gå där så kanske det är bättre att gå runt än att bara stå där och inte komma någonstans. Det låter vettigt, ja. Att gå runt. Eller det är svårt att veta vad situationen är men... Nu tänkte jag just om man vill komma till sånt meditativt tillstånd. För att det kan man ju komma på många andra sätt. Man kanske vastar och... Ja. Just att om man får de här... Jag tänkte, nu när jag fick det här pappret med alla de här små, så känner jag snarare en form av prestationsångest eller något svårt. Ja. Text och ska jag ta till med det och hur ska det gå till och... Okay. Så hade jag hellre velat att det stod gå ut i skogen. Ja, ja. Okej. Okay. Ja, precis. Alltså, vem vill ha en sångbok med 112 sånger liksom? Det räcker med en sång. Och du behöver liksom ingen sång alls egentligen. Man kan hitta på sina egna sånger. Ja, alltså tanken är när det är så här många meditationstekniker om du liksom, när du väl kommer på vad det rör sig om så kan du hitta på dina egna meditationstekniker. Typ gå ut i naturen kanske, va? Eller fiska till exempel. Folk är ute och fiskar. Det är klart, de fiskar, de kommer hem efter 3 timmar och har inte fått en fisk, va? Men de har haft ett möte med sig själva, va? De har vilat i sig själva och har haft en underbar dag och kanske kommit åt källan av inspiration så att säga till någonting annat, va? Och det där kan man hitta på, det, på så otroligt många olika sätt. Men vad jag vill visa här är bara, eller vad Shiva vill visa, va? Att meditation kan se så himla olika ut. Så att om det finns 112 så kan man säkert hitta på en till liksom. Och det kan vi... Finns det en 96an här? När jag, i Rishikesh förra året så hade jag en teater ihop med Premvarni som är en guru där. Och den är bara devotion freeze. Alltså hängivenhet. Om man ger sig hän åt någonting fullständigt, till exempel musik eller dans eller någonting, så blir man fri där. Devotion freeze, det blir en meditation direkt. Själva hängivenheten frigör det totala engagemanget i det du gör. Devotion freeze. Jag tänkte också att man kommer inte där av sig själv. Och det var mer eller mindre det du sa, fast tänkte jag, varför ska jag läsa dem? Ja, men det stora problemet människan har är att vi skapar våra egna små burar på något vis, va? Av synpunkter eller av övertygelser eller av religioner eller så vidare, va? Du vet hur svårt det kan vara för några i en religion prata med någon som är i en annan religion. Den här texten är så att säga oreligiös. Den är ofilosofisk. Den går liksom från den visar bara hur det går från hem till dig själv, så att säga. Och jag tror att om man från olika, oavsett vad man har för religiöst ursprung, så att säga, va, ägna sig åt meditation på det här sättet, så skulle man säga så här, komma ut ur sin egen religiositetslåsningar, va? Kanske. Möjligheten i alla fall. För att musiken är ju också en sån. Musiken är ju till exempel någonting som på Urkult, att musik oavsett vad, så förenar det alla människor, va? Det är bra musik, alltså dansar 1000 pers. Mm. Men tankarna gör att vi kommer ifrån varandra. Jag menar, om någon skulle stå där nere och prata om HFMLs eller Vänsterns partiprogram där nere, då skulle det plötsligt säkert inte vara, då skulle plötsligt alla olika åsikter. Det finns liksom ingen hejd på hur många åsikter vi kan ha som skiljer oss åt. Det är väl också det jag tänkte på med det här, att det går, man tar in det på det intellektuella planet. Ja. Och det är ändå på något sätt det som i alla fall jag behöver kunna släppa på något sätt. Ja, men man måste gå vidare sen. Först måste man förstå en teknik, så att säga, och sen måste du, så att säga, beliva det. Mm. Här är en underbar 59, kan vi prova den? Simply by looking into the blue sky. Simply by looking into the blue sky, beyond clouds. The serenity. Alltså renheten. Och bara genom att titta in i den blå himlen. Bortanför månen. Bortom månen. The serenity, eller ditt sanna väsen, eller ditt jag är, eller realize. 72an tycker jag är extremt vacker, och det kanske är för att jag älskar skönhet och jobbar med det också. Och så är det då, before desire and before knowing, how can I say I am, consider, dissolve in the beauty. Vilken nummer? 72, den spränger upp mig i atomer. Den här dissolving the beauty. Då börjar jag expandera ut. Men vänta lite. Är vi klara? Är vi klara? Ja, tack så. Och förlåt, jag kanske vill du komma fram, fråga? Jag vet inte om jag frågar, men jag kan väl komma fram. Jag gör det, så kommer du med på filmen. Ja, det är så vackert här. Ja, du är så fin och turkos idag. Tack. Du är så vacker och blå. Jag är Krishna. Ja, ni får behålla häftet. Vänta lite. Vi kan, du vill gå, ja. Ja, det finns skivor där. Ja, men pengarna gick. Okej. Hej. Okej. Just jag fick en fråga idag av någon. Varför de indiska gudarna är blåa? Mm. Och jag är ju klädd i blått här. Hur kommer det sig, jag vet att Shiva, är det för att han drack den här poison? Eller varför det man berättar om? Jag tror att det är den här tekniken, alltså simply by looking into the sky beyond clouds. Krishna är himlens färg, va? Därför är han blå. Det var ett bra svar. Men det här med beauty, det här tycker jag. Jag tyckte bara att jag har ingen fråga egentligen. Jag bara tyckte att den här var så himla vacker. Mm. För när jag bara slog upp den och så läste jag den här Resolving Beauty. Och då så bara så började min kropp bli väldigt stor. Och så mitt sinne blev så här expanderat. Det bara så här klack och sen bara så blev jag mycket större än jag var innan mentalt. Vi kan ta den till, vi kan säga den då. Before desire, säg. Before desire. And before knowing. And before knowing. How can I say I am? How can I say I am? Consider. Consider. Dissolve in the beauty. Dissolve in the beauty. Uppgå i skönheten då. Ja, den är ju himla vacker. Ja. Nu tänker jag på att skönheten när det betraktarens ögon. Mm. Egentligen är ju allt man ser är ju inuti en själv. Så projicerar man ut och tror att det är andra som har de här kvaliteterna på gott och ont. Mm. Mm. Såg jag nu helt plötsligt när du pratade om beauty. Men jag får ge en komplimang till dig för att det är så himla vackert här. Det är väldigt underbart, för jag har varit på en annan sak i kyrkan då. Med Hagras hus, du kunde inte komma till det. Men det är en så otroligt vacker sal som du har skapat här. Det är inte min förtjänst, utan det är Jeanette som vi ska ge credit för. Som lånar ut sin vackra yoga. Vi kanske ska avsluta här. Eller finns det någon påkallade fråga ut mer? Jag brukar avsluta den här Satsangteatern med att säga att jag har 2 CD-skivor, en med 15 timmar föreläsningar. Det är de rullbanden jag hade med mig från Indien, 73. De kan ni lyssna på i MP3. Och så finns det en skiva som är vanlig CD med musik och Osho. 2 minuter musik, 2 minuter Osho, så blandar det så. Om ni lyssnar på den 7 gånger och inte blir upplysta så får ni pengarna tillbaka. Och de kostar 20 kronor styck, det är produktionspriset där. Det var väl jag bara upplysningsvis innan ni rusar. Så, häftet kan ni behålla, ja. Och då vill jag bara avsluta med att säga så. Det finns 10 000 frågor, men det finns inga svar på alla frågorna. Men om ni mediterar, då kommer ni att uppleva att frågorna försvinner. Som daggdroppar försvinner på en rosenbuskus blad när solen går upp över horisonten och den varma vinden blåser genom gräset. Så försvinner daggdropparna som alla frågorna. Detta händer när ni mediterar. Varsågoda, prova någon teknik här. Det var allt för idag från Fria Akademin. Jai Shiva! Jai Shiva, ja. Nu ska vi sätta på Jai Shiva. Tack ska ni ha för att ni kom och kika på skivorna här. Det är 2 stycken. Ja, jag menar det är den här som har den gruppen. Den här egentligen är vanlig så att säga. Men det går att ge donationer till Fria Akademin. Ja, jag försökte i morse när jag vaknade 20 minuter för sent. Det är en gammal Tack för att ni kom, det var jätteroligt att ni var här och lyssnade. Det var mina